tillbaka till denna vackra tulpanprakt här i studion. Och det är ju med anledning av att det är tulpanens dag idag, Linda. God morgon. Ja. God morgon. Vad är det för dag egentligen? Det här är startskottet för tulpansäsongen. Mm. Hos våra svenska odlare så börjar vi nu att skörda tulpanerna. Och den här tulpansäsongen den håller på ända fram till påsk ungefär. Ja, där någon gång börjar det ju blomma ut i trädgårdarna. Precis. Så, Men att vi älskar tulpaner, det står ju helt klart. Som vi sa innan, bara i Sverige odlas det 160 miljoner tulpaner varje år. Det är ju ganska galet. Det blir ju några stycken per svensk i år. Ja, det här är ju folkliga blommor. Mm. Det måste vi säga, snittblommor. Och jag tror att det beror på, alltså dels är de ju så här, hör ni? Jag älskar ljudet. Ja, visslar gör det. Det är så här sinnenas. Ja. Tulpanljud. Ja, och sen är de ganska stilrena. De skräpar inte ner. De passar i alla hem, för de finns ju i sån variation av färger. Mm. Fräscht också på något fräscht sätt. Också, men de finns inte i blått. Nej, jag tycker inte vi ska manipulera för mycket. Vi får njuta av den här färgen. De här vackra färgerna räcker ju gott och väl. De räcker gott och väl. Och det här är ju då svenskodlade tulpaner. Och de svenskodlade tulpanerna, de är oftast de här lite enklare i formen. Vill man ha papegojtulpaner eller exklusiva franska sorter, då får man gå till lite mer specialist, alltså blomsterbutiker, och då är det importtulpaner. Mm. För jag är sån, jag och många med mig har klimatångest, men jag älskar färska blommor. Ja. Men då ska man då satsa på svenskodlade tulpaner, som ju är jättefina. Ja, och har man turen så kanske man bor i närheten av en blomsteraffär, trädgårdsbutik som odlar egna tulpaner. Mm. Så man får komma och plocka, ja, på självplock. Ja. Det är kul. Ja. Och sen kan man väl fråga då, om man är osäker, är de här svenska eller kanske uppmärkt till och med? Ja, det brukar vara uppmärkt, jag ska visa. På pappret så brukar man hitta ett sånt här svenskt sigill, ska vi se, där nere har det. Ja, precis. Svenska tulpaner, så klimatkompenserade. Så det kan man kika efter. Sen har du ett annat tips också för att få schyssta tulpaner, eller hur? Ja, det kan vi ju ta samtidigt. Mm. För att när vi nu ska köpa tulpaner så vill vi ju att tulpanerna ska vara, de ska liksom vara ganska så här, saftspända kallas det för. Att de har sugit åt så mycket vatten i sig. Och inte vara så här. Nej. Och då kan man snabbt se det. Det genom att man tittar ner i hinken. Är det torrt i hinken där tulpanerna står i butiken? Nej. Vi tar den där hinken som står bredvid där vatten fortfarande finns kvar. Så det är viktigt att de har rejält. Ja, det är det. Tulpanens namn, den kommer ifrån dulban. Som härstammar då ifrån Mellanöstern. Det kanske man inte riktigt tänkte. Tittar man på formen så ser det lite ut som en tulpan. Just det. Men man tänker ju liksom Holland när man tänker på... Det finns ju en ganska spännande historia när det kommer till just tulpaner. Det är den första finanskraschen. Det stod de här vackra tulpanerna för. Det var någon gång på 1600-talet som det var större efterfrågan på tulpaner än vad det fanns tillgång. Och då började de som hade såna här tulpanlökar, som ägde de här riktigt tjusiga. Här har vi en, jag har en liten bild på en tulpan som heter Semper Augustus. En rödvit strimmig tulpan. Den var den absolut mest exklusiva man kunde ha. Ja. Och, men det fanns inte tillräckligt många lökar för detta. Så då började man spekulativt sälja lökar på papper till nästa års skörd. Aha. Mm. Och sen så, så budade man på det här på auktioner. Och till slut så var ju priserna så höga. Så att det gick inte att få in nya bud på. Det fanns inte pengar. Det fanns inte köpare tillräckligt. Och så kraschade allt. Tulpankraschen. Tulpankraschen, ja. Alltså, det här är tre lökar jag har. Mm. Det var vad man kunde köpa ett helt kanalhus för i Holland. Vilken story. Ja. Håll hårt i lökarna. Håll hårt i lökarna. Ja, den är bra. Eller, ja. Men det här är ju ett hantverk också, vill jag säga. Ja, ja, det är det sannoliken. Berätta. Jo, det här är ju ett hantverk därför att vad man kanske inte vet, det är att innan vi får de här tulpanerna i blom här så har det gått ungefär 3 år. Från att den här löken har gallrats ut eller odlats och sen gallrats ut och sen skickats till Sverige för att vi då ska driva upp de här lökarna. Mm. Och ändå är de så billiga, tänker jag. Det är inga dyra blommor. För att få fram en ny sorts tulpan, då fröförökar man dem. Och då kan det ta upp till 7 år innan.
Men Linda, om man då lyckas, eller tyvärr har lyckats få någon hängig tulpan eller om de har stått lite ett tag, så här, då kan man ju utnyttja dem på ett annat sätt som jag ser här. Det tycker jag är häftigt. Det är så kul. Ja. I skulpturer. Otroligt fint. Ja, och det brukar jag göra. När mina tulpaner börjar se ut så här, då tycker jag att det finns fortfarande ett liv kvar för dem. Men de får flytta ut utomhus. Så då fryser jag helt enkelt ner tulpaner. Här har jag ju frysit ner i en hink och nu är det ju minusgrader. Som du har i trädgården då liksom. I trädgården. För här hemma smälter det ju ganska snabbt. Ja, här och här inne. I alla fall i den här studion. Ja. Men man kan också göra såna här botaniska tavlor. Oh, det här gillar jag. Ja, som jag också då har. Och har man då köpt eller fått tag på lök, då behöver man inte ens ha en vas. Nej, man kan bara ha det sådär. Ja. Och det här vill jag också tipsa om. Mm. Om man har en vid sån här vas och vem vill ha ett bordsarrangemang, tryck ner bara en massa grenar här i. Så. Mm. Och så fyll med vatten. Och sen, det kan ni få hjälpa till med, tryck ner lite tulpaner här i. Ja, ja, för då får du ju som en sån här moderna vaser. Ja, men fast moderna vaser. Naturens material. Var det inte det hon sa på Formex precis? Hon gjorde exakt. Det. Det är det som är det. Ta vara på det naturliga. Ja, hörni, njut av tulpanens dag. Och här har ni fått lite härliga tips från Linda. Väldigt, väldigt vackert. Ja, vad kul. Ta vara på tulpanerna hela vägen. Så att säga. Undrar om älgar gillar tulpaner. Tack så mycket. Det gör de säkert. Ja.